Kör vi. Härligt. Det är så härligt att sitta så här och stå så här som vi gör och bara liksom ära och prisa Gud. Jag älskar den stunden, jag försvinner. Jag försvinner en liten stund där. Det är så härligt alltså. Det är så härligt. Det bästa med det här med att lovsjunga som vi gör tycker jag emellanåt, det är att när jag försvinner så tänker jag inte på hur jag sjunger eller någonting. Jag bara gapar. Och det är det som är det härligaste till den här friheten vi snackar om. Jag har haft en kanjondagar, kan ni veta. Jag hade alla barn och alla barnbarn hos mig. Det var skönt när de snackar om. Och jag menar det ungar, om ni tittar. Jag älskar dem jättemycket. Över allt annat. Alltså. Men som sagt, till och med de kan vara jobbiga. Och vet vad jag tänker på då? Hur jobbig är inte jag? Men han brukar inte säga så till mig. I alla fall inte så jag hör. Det är skillnad mellan han och oss. Eller den pappan och den här pappan. Jag älskar mina barn och allt annat. Men det kommer en gräns liksom. Då räcker det. Tänk om man hade gjort samma sak. Men det var inte det. Utan det jag skulle snacka om att i torsdags när det var som varma så åkte jag till Liseberg med alla. Och vad jag ångrar mig. Det var varmt. Men det jag tänkte på när jag var där, det, när vi stod utanför, ungarna skulle på toaletten och vi stod utanför det här lustiga huset. Och där finns en jättespegel där, när man står där så ser man jättekonstigt ut. Och där stod vi alla ungarna, eller alla unga, jag också. Alla barnbarnen och jag och så, i olika fotor och när man står och ser lite konstigt ut. Och vet du vad jag tänkte på när jag stod där? Då tänkte jag liksom, här står jag igen som pappa, eller morfar i detta fallet. Och tittar på dem och tänker, de är så söta. Men som ser de sig själva, som de här. Ena var längre, benen var kortare. Och det, jag tänkte, det är så människor ser oss. Han duger inte, hon gör så där, den säger så, den klär sig så där. Så ser människor oss. Men han ser oss så som jag ser dem. Och vad sölta de är. Och det är någonting vi borde tänka på lite oftare, tycker jag. Lite oftare. Samtidigt som jag sa, jag fick så många liknelser när jag gick där. Det var jättevarmt som sagt. Och jag gick med en ryggsäck och jag hade, jag blev inte överdriva, säkert 10 flaskor vatten i den. Iskalla flaskor. Och då kommer allihopa, men pappa inte ska du bära den? Jo då, det gör ingenting. Det var kallt och gott. Det gör ingenting. Och då fick jag också den här tanken alltså. När Gud säger, jag är levande vattnet. Och då tänkte jag liksom det här, liksom, när springer jag med, på flaskor med vatten och tittar, det var jätteskönt. När jag borde vara där. I det levande vatten konstant alltså. Just nu så picker de här bilderna hur skönt det var just då. Men alltså, då tänker jag på som kristen. Och ofta sticker inte jag därifrån. Där jag borde vara. Gör någonting eget eller som pappa sa det. Ibland låter vi inte han styra och sådana grejer. Och då tänkte jag också på det. Klart jag låter honom styra. Så länge det går bra och det passar mig. Men så länge det börjar bli lite jobbigt så börjar man liksom. Ja, vänta, ta lite lugnt. Alla de här grejer jag såg när jag gick där med ungarna. Och då tänker jag liksom, han snackar med oss hela tiden, bara vi lyssnar på han. Hela tiden. Som pappa sa liksom, lyssna på den här låten, blunda och var tyst och tänk, vill ni sjunga så sjung. Och då fick jag också samma tanke. Jag var tyst i 2 sekunder kanske, så började jag sjunga så tänkte jag, hur ska jag kunna prata med dig om du inte är tyst? Och det var ungefär som jag upplevde med barnbarnen alltså. I 4 dagar, det var som en kulspruta. Och när jag ska snacka med dem, ja då finns det inte tid att lyssna. Det är så kul. Och det är likadant jag tänker på, hur är jag? Hur är vi när han vill prata med oss? Nej, men jag har lite kul nu, vi väntar lite stund. Eller så, nej det är så jättejobbigt nu, jag pallar inte. Men allt går som jag vill, eller passar mig just då, ja men då är det lugnt. Det borde inte vara så. Jag fick en text som jag vill läsa från Romarbrevet 12:1. Så förmanar jag nu er, bröder och systrar, vid Guds barmhärtighet att frambära era kroppar som ett levande och heligt offer som behagar Gud, er andliga gudstjänst. Och anpassa er inte efter den här världen utan låt er förvandlas
genom sinnes förnyelse, så att ni kan pröva vad som är Guds vilja, det som är gott och fullkomligt och som behagar honom. Pröva vad som är Guds vilja, vad som behagar honom. När man läser på detta här lite religiöst, så blir det liksom nu måste jag sluta med det, jag måste sluta med det här, jag får lägga av med det här, så kommer jag behaga Gud. Men tyvärr, jag tror inte på det. Utan behaga Gud, det är att göra Guds vilja i vilken situation du befinner dig, utan att skämmas på vad folk ska säga. Det är att sluta titta på mig i den här spegeln, där jag ser helt konstigt ut, och ser mig som han ser mig. Igår så stack jag med barnbarnen till Ramnaparken, hela gängen drog jag ut. Och mitt barnbarn, pojken, hade en boll och han ville spela fotboll med tata. Ja, det gör vi efter vi har jobbat på lekplatsen, sa jag. När vi kom till lekplatsen så ser jag ungarna leka, föräldrarna med sina barn där. Föräldrarna sitter och snackar eller med mobilen. Och så plötsligt fick jag bara en tanke, hallå. Är det så här Gud hade tänkt sig när vi skulle bli föräldrar? Att vi skulle sitta och snacka med varandra, ungarna själva. Och skulle inte vara gemensam på något sätt, tänkte jag. Och då säger jag till min dotter, liksom, nej, nu ska jag göra något sjukt. Alltså. Och min dotter direkt, liksom, nej pappa, vad ska jag göra nu? Och så kallade jag på mina barnbarn. Och så riktigt högt, och alla ungar skulle höra, ska vi lägga pet? Ja, säger mina barnbarn. Ta. Det tog inte 2 minuter. Så hade jag 6 ungar som läckte pet. Det tog inte 5 minuter när jag hade varenda ungen på lekplatsen läckte pet. Jag kunde ju aldrig sprungit så mycket. Jag svettade så det rann om mig. Och så började föräldrarna, men vad söt om du läcker med barnbarn och sådana grejer. Ja, sa jag. Men ni är mycket yngre, ni borde läcka med dem. Och då började ena pappan efter den andra röra sig lite grann och sådana grejer. Liksom. Och då tänkte jag liksom på den här texten jag läste igår kväll. Men detta hade hänt mig. Vad gjorde jag där? Det som behagade min far. Jag tänkte inte alls på att hur ser de på mig? Gammal gubbe som springer med barnen. Man kan få en massa tankar. Eller, nej jag borde inte göra det Mario, du är ändå 58 år. Lägg av, kan inte hålla på där och krypa på alla 4 ungen. Jo då, det kunde jag. Det kunde jag. Det blev en kanonkväll. Kanonkväll. Och helt plötsligt, som jag sa, det var både föräldrar och unga som sprang och lekte pet. Sen lekte vi kurragömma, för då kunde jag gömma mig och vila lite. Det var riktigt skönt. Men då kommer det här igen liksom. Jag har fått allt av honom för att göra något gott. Och då handlar det inte bara om det där religiösa som vi är så vana att höra. Gå ut och predika. Gå ut och be för de sjuka. Amen, det ska vi göra, det är inte det. Men han vill så mycket mer av oss. Han vill att vi ska visa vårt rätta jag i han. Och det är att sluta och se sig själv med andras ögon. Utan se dig med hans ögon. Och sluta och tänka liksom på att det här kan jag inte göra och det här kan jag inte göra. Utan du kan. Du kan. Vi är så noga på att tänka liksom på att, som jag säger liksom religiös, så här kan jag inte säga, det här kan jag inte göra, så här kan jag inte bete mig. Kolla vissa religioner, det här kan jag inte äta, det här kan jag inte dricka. Vi snackar fortfarande om en Gud som älskar oss som vi är. Vi är en avbild av honom. Vet ni vad jag tänkte på natten, eller går kväll när jag satt och snackade med mina dotter liksom, hur löjligt att det hade varit när jag läckte där på alla fyra. Det finns inom en bil när ungarna står och smaskar mig liksom, och jag läcker häst. Det enda jag tänkte på igår när jag berättade för dem det var att jag gjorde någonting för mig själv. Vad menar du? Jag hade jättekul. Jag hade jättekul. Om 2 år så kanske orkar jag inte krypa längre, men jag kan minnas det där åtminstone. Det andra är att vi fick alla att vara gemensamma en liten stund istället för att alla sitter och snackar för sig själva där borta. Och det är det han vill, att vi ska gå ut och visa igen vår rätta jag i han. Var inte rädda, som jag brukar säga, säg hej till någon. Ta ett steg.
Kryp på alla fyra. Vi har snackat om frihet, det var det första pappi sa idag. Det är i så fall frihet, Ivan. Vi ska sprida glädje. Det betyder inte att vi ska gå fram och lägga händerna på alla människor och börja be för dem. Det betyder inte att jag ska gå fram i min bibel som liksom, glädjen finns i det här. Glädjen är att stå på alla fyra och leka med en massa unga som du inte känner. Glädjen är att gå och sätta sig på kafeterian och äta en pannkaka och sitta och snacka med damen bredvid. När hon börjar fråga mig, är det dina barn? Den ena är ljus och den andra var mörk. Ja. Och då sa jag, den ena gjorde jag på natten, den andra gjorde jag på dagen. Och hon skrattade. Och hon skrattade. Och helt plötsligt så sitter hon och hennes man tillsammans med mina barnbarn och fikar. Tog jag upp Bibeln. Började jag be för henne. Jag var mig själv. Utan att tänka på vad hon nu säger. En gammal dam kanske tycker att jag jobbar i utredning. Jag har bestämt mig för att sluta bry mig. För när jag slutar bry mig så mår jag mycket bättre. Så om alla andra har en massa tankar om mig, varsågoda. Kan inget annat att göra så varsågoda. Eller så måste det vara väldigt viktigt så ni tänker om mig hela tiden. Det är vad jag ska tänka på nu i fortsättningen. På grund av det som jag säger, det är han som har gett mig den friheten att springa på alla fyra och leka med en massa unga. Det är han som har gett dig den friheten till att göra det du borde göra. Och som jag sa, du behöver inte springa med en bibel. Det räcker med att du säger hej till någon du inte känner där ute. Det räcker med att du säger till att snacka med någon du inte känner där ute. Så kan det hända saker och ting. Och det att jag berättar detta är på grund av hur ofta tänker vi inte på att jag kan inte gå fram och säga hej till henne eller till han. De vet inte vem jag är. Titta på mig. Så ut som en gangster. Tanten borde gjort sig byxan när jag sa hej till henne. Men tvärtom. Tvärtom, det bevisar bara att det finns människor där ute som är ensamma, som behöver någon som säger hej. Det är vårt jobb. Det är vårt jobb, inget annat. För när vi gör det, då har vi använt te, vi har använt handpåläggning och vi har använt bön. Genom att bara närma oss och säga hej, har vi gjort alla tre på en gång. Och vet du, det bästa är att de inte ens märkte. Men du vet det. För du har någonting där inne som är starkare än allt annat. Så du vet vad du gör när du öppnar din mun och snackar. Det är det enda han vill. Det finns längre fram här också. I 14:16, låt oss alltså inte det gula ni har fått bli smedat. För Guds rike består inte av mat och dryck utan av rättfärdighet och frid och glädje i den helige ande. Så det spelar ingen roll om det finns sådana speglar över hela Borås där vi ser konstiga ut. Det är fortfarande den helige ande jag ska lita på. Det spelar ingen roll om alla andra föräldrar tyckte liksom, bara håller gubben på mig. Jag hade kul, barnen hade kul. Och det är samma sak gäller er. Och som jag brukar säga, jag står inte här för jag är duktig på något konstigt sätt överhuvudtaget. Nej, nej. Fråga mina föräldrar. Jag är inte duktig alls. Men jag har börjat komma på att jag behöver inte en massa kunskap om Bibeln. Jag behöver inte en massa ritualer jag ska göra innan. Det enda jag behöver göra det är att öppna min mun, ta ett steg åt rätt håll. Och göra det jag borde göra hela tiden. Tjena, läget! Vi kommer komma mycket längre än att springa med en bibel under armen och säga till folk, det där borde du inte göra. Det gjorde de mot mig. Och det tog mig 35 år att stå där jag står. Inte förrän folk tog mig som den jag är och visar mig kärlek trots att jag kanske inte ens var värd enligt mig själv. Jag började inse saker och ting. Det är därför när pappi sa den här kyrkan har vi byggt på kärlek. Ja, för det är den som har fått mig att bli förvandlad. Det är den som har fått mig
och se saker och ting med andra ögon. Hans kärlek, eran kärlek. Och det är därför jag säger, det är så enkelt att krypa på alla fyra och lägga. Och man blir lite svettig, man går ner på kylo, hoppas jag. Men som jag sa, behöver inte vara svårare än så. Behöver inte vara svårare än så. Det enda jag behövde göra denna helgen, det är att öppna dörren och öppna mitt hjärta. Och det blev en fantastisk helg. Jag som hade andra tankar från början. Det blev en fantastisk helg. Genom att du visar kärlek. Genom att du är genuin. Du är äkta, du är du. Jag hade aldrig klarat av att leka med alla de ungarna om inte jag var äkta. För det är någon som ser oäkthet så är det ungar alltså. Så det är det jag säger liksom. Det står också någonstans. Vi ska bli förra på nytt. Varför då? Det är då vi kanske lägger det gamla bakom oss och börjar bete oss som vanliga människor. Idag så ska jag klämma på en viss sätt. Jag ska ha en viss märke, en viss bil, en viss cykel, en viss hjälm. Gör oss det till bättre människor. Lite kulare kanske. Men inte bättre på tugg. Inte på något sätt. Det enda som kan föra att bli bättre, det är genom vara själv. Och det enda sättet vi kan vara oss själva, det är genom att låta oss umgås med han som har gett oss frihet från början. Så att jag kan påpeka då och då, du är fri! Du är fri! Det står också någonstans, ta min juk, den är lättare. Det är samma sak där. Nej, men vi ska springa med alla andra sjukar liksom. Jag ser ut så här, jag beter mig så här, han är så där, han är så här. Det har stoppat mig länge. För att göra det jag borde gjort för länge sedan, varför? För jag gick och tänkte på alla andra tyckte. Och det som jag sa, det spelar ingen roll vad jag dricker och äter liksom. Det spelar ingen roll hur jag klär mig, hur jag pratar. Det som spelar roll är vad mitt hjärta är. Och har du ditt hjärta hos Gud, hos den heliga ande, hos Jesus, whatever. Så kan du göra det du känner för utan att tänka på vad andra ska säga om dig. För fortfarande det viktigaste det är vad han tycker om oss. Tror du han kommer öppna pärleporten större bara för att jag har Adidas på mig? Eller jag kommer köra med nyaste Corvette. Kommer jag komma fortare för det? Nej. Men där är mjukt, desto mer äkta du är, desto bättre kommer du bli. Det är det enda han vill ha. Borås, Sverige är fyllt av människor som gör sig till. Även i de religiösa ställen. De får slakta mig sen om de vill, det bryr man inte om. Men så är det. Vi ser pastorer i tv ibland, kompis. Gulf över sina ringar och feta kostymer och allt det här. 2000 som lyssnar på dem. Wow, vad häftigt! Jag snackar inte illa om någon, det är inte det. Men det är inte det som tilldrar mig. Jag har hela tiden sagt att jag lyssnar hellre på en som kan en vers i sitt hjärta än till en som har hela Bibeln i sitt huvud. Det är det handlar om. Fortfarande. Vad har du i ditt hjärta? För vårt huvud är fyllt av grejer som inte ska vara. Gör det du ska göra. Inte vad andra tycker du ska göra. Utan det du ska göra. Och det kommer du få reda på. När du har den här personliga relationen med den heliga ande, så kommer han att säga till dig vad du behöver göra. Han sa till mig igår, kryp på alla fyra lek. Här är det bara för ett år sedan, så jag har inte, säkert inte gjort det, för jag tyckte, är du dum alltså?
Så enkelt är det. Säger jag igen. Så enkelt är det. Men vi har gjort det svårare. Varför? Jag kan inte gå ut från, jag kan hela det här utan till. Och detta här är inte en sanningen. För sanningen kommer från den helige anden. Ingen annanstans. Det står ingenstans i den här helig skrift, helig Jesus, helig Gud. Det står bara helig ande. Och den helige anden ska leda mig allt och lite till. Så när vi har den här personliga relationen med honom så kommer ni också och börja krypa på alla fyra utan att tänka två gånger. För det är frihet i mina ögon. Amen. Tack.